Varje vecka så rapporterar vi här i Katrineholms kommun om det aktuella smittläget när det gäller spridningen av corona i vår verksamhet. Kommundirektör Sari Eriksson, hur ser det ut den här veckan? Vi har varit smittfria nu i 5 veckor och den här veckan så har vi fått en smittad i hemtjänsten. Om vi lämnar corona och istället pratar ekonomi så befinner vi oss i det som kallas för delårsbokslut. Hur ser kommunens ekonomi ut? Som det ser ut nu så ser det väldigt bra ut för i år. Och vi har en prognos som är högre än vårt budgeterade resultat. Så det ser väldigt bra ut. Och vad beror det här på? Flera faktorer. Jag kan börja med någonting som är negativt. Och det är att skatteintäkterna i landet har sjunkit för att vi har jobbat färre timmar i landet. Och för att skatteintäkterna har sjunkit så har kommunerna kompenserats med statsbidrag. Så det är en del att vi har blivit kompenserade med mycket statsbidrag. Vi har haft verksamheter som har varit stängda i vår organisation under våren. Vilket innebär att vi har inte tagit in vikarier, vi har flyttat runt medarbetare. Vi har en del aktiviteter som har varit inställda. Till exempel Mogenfestivalen blev ingenting i våras. Så flera anledningar. Hur ska man tolka det här resultatet? Det är ett väldigt bra resultat förstås. Men man måste också komma ihåg att flera delar är engångseffekter i det här.